Hej, Magnus här från Vätterkjol. När man börjar med elbilsladdning så måste man lära sig lite nya begrepp som man kanske inte är van vid att använda. Och det är till exempel kilowatt, kilowattimmar, effekt, och ampere och huvudsäkring. Vad är det här för någonting? I din elbil så har du förmodligen ett batteri som kan vara på 50 kilowattimmar. När du laddar en elbil så kanske du laddar med 11 kilowatts effekt. Så kilowattimmar är en given mängd, en kapacitet med energi. Och kilowatt är benämningen för energi som överförs ett givet ögonblick. Så när jag laddar min elbil med 50 kilowattimmars kapacitet så kanske jag kan ladda den i bästa fall då med 11 kilowatts effekt. Och det betyder att det kommer ta strax under 5 timmar att ladda den full. Ampere då? Hur hänger det ihop då? Jo, huvudsäkringar brukar ha 16, 20 eller 25 ampere. Och det är mängden ström som kan komma genom kablarna. Och ström och spänning är två begrepp som hänger ihop och bildar begreppet effekt. Så har man 230 volt, tre faser och 16 ampere så har man 230 gånger 3 gånger 16 är lika med 11 000 watt. Och watt är benämningen på effekt. Och som jag sa då, jag laddar min elbil med 11 kilowatt. Kilo är ju prefixet för 1000 watt. Så 11 000 watt. Får jag ut på 16 ampere. Det var väl enkelt.